Hej, det här är Leif GV då ska vi ta och kika lite på de här bevisen här då. Ja, i regel så plockar man in de här filurerna ganska snart va? Ja, det här är en typisk dumpningsplats för undervärlden skulle jag påstå. Okej, då kör vi igen då. Lite reggae, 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 reggae. Lite reggae med GV. Ja, lite reggae skulle jag påstå. Jag sjunger lite reggae, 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 reggae. Eller jag sjunger inte utan jag påstår snarare. Reggae, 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 reggae. Ja, lite reggae. Sjunger reggae, hej. Då kommer en sån här rubadub då. Då ska vi, ja, det är lite toasting heter det på Jamaica på 70-talet där innan rapparna tog tag i det hela. Ja, rubadub. Ja, rubadub. Dub dub, rubadub dub. Ja, det är lite lurigt men man ska hitta på improvisera lite grann här och ja, många skurkar är ju väldigt bra på att improvisera, kan jag ju känna. Men ja, vi får väl kika vad de killarna i Linköping säger om det här då. Okej, då kör vi igen då. Reggae, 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 reggae. Ja, lite reggae. Sjunger reggae, hej. Eller jag sjunger inte utan jag påstår snarare. Reggae, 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 reggae. Ja, lite reggae. Sjunger reggae, hej.